i parkour, när vi landar på mindre hinder eller på smalare ytor, då måste vi göra en särskild skottövning. Och det är den jag kommer introducera för nu. Den kommer inte se eller kännas väldigt ny för er, för vi har gjort mycket av de här övningarna precis. Men ni kommer ändå märka en liten skillnad. Men det är det läskigt att gå upp för dräcker. Så det är som att dräcker som finns på marknivå. Eller kanske dräcker som inte är runt. Som är istället smart och rektangulärt. Jag får visa en flip på det strax. I alla fall, det börjar med att komma upp. Någonstans att du ser hela det. Så är det samma sak. Börja med först att hitta balansen. Väldigt långsamt. Här. Så jobbar vi med det vi gjorde i din hus och på den här kanten. Det är det på den här kanten också. Övningen ser ut så här. Man gör helt enkelt squats på ett räcke så jag ställer upp. Och då bara sätter jag sig ner. Kommer till. Upp. Och med balansen kommer på ner. Prova 10 reps. Det var det som ni kan ta en hel timme eller en kvart att få in. Det beror helt på din nivå. Vi parkourare säger att train to improve, not to impress. Så gör det kvalitativt. Om det är jobbigt att köra 10 så börja med kanske 3. Om det är jobbigt att köra 3 så gör 1 och kämpa med balansen. Det här är en väldigt bra övning som bygger så mycket i era muskler och fett som ni inte hade anat annars. Okej, det var allt för mig. Thank you.